Träningen är klar på Hissmovallen. Sotte ligger här och vilar lite grann. Hur har veckan varit? Den har varit mycket bra med två träningsmatcher. Skönt att vara tillbaka, så snart är det dags igen. Och så blir det omstart på söndag. AIK borta. Ja. Känns det? Det känns bra. Vi har tränat bra och det är kul nu att matchen är igång. Och en mycket bra match mot AIK borta. Du var ju med i matchen mot Hammarby nere i Norrtälje. Ja. Ja, hur kändes det? Det var bra. Det var en bra match av oss. Vi vann 3-0 och det var skönt att vara igång. Så nu är det bara att köra. Ja. Och alla friska och krya? Alla friska och krya. Mycket bra väder. Ja. Nu kör vi. Ja, det låter bra.